Sup folks? Tja. Ja, hörni. Boys. Det finns ett bugg på flygplatsen där. Precis där. Man måste ha en helikopter för att komma dit. Mm, så är det. Helst en fallskärm också. Nej. Ifall man failar. Ja, då kan det vara bra en fallskärm. Ja. Ja. Vänta. Stödigt. Okej, när man har landat... Själva bugget är att man kan stå på den här utan att flyga iväg. Ja, eller... Och det är bara lite skumt. Precis som Felix. Ja, det är någon slags tak eller något där. Det går inte att skjuta igenom. Nej. Kan bara stå peppra och mycket som helst. Det är nog genomskinligt skit. Ja, skit. Skit helt enkelt. Mm. Ja. Där står min helikopter. Jag springer. Varför springer? Jag vet inte, jag står still. Mm. Ja, det var själva bugget. Hej då! Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll.